Snart. Rasten. Disney Channel presenterar lagar och regler för flygande småfolk som bor på tak. Flyg alltid ensam. Att ha passagerare är strängt förbjudet. Visa att du finns så att ingen tror att du bara är en osynlig vän. Det är tur för dig att du alltid har Karlsson att skylla på. Var inte girig. Hitta inte på några bus och se till att inte irritera andra. Ju mer irritering, desto bättre! Det är småfolk som bryter mot dessa lagar och regler kommer att bli åtalade och visade på Disney Channel. Jag är den snällaste som finns! Ny serie, Karlsson på taket. Start nästa måndag den 10 november på Disney Channel. Disney-duellen är i full gång. Vem är bäst, coolast, lurigast, smartast, längst och farligast? Vem utmanar du? I min Disney-duell vill jag se om XR är brusare än Philoctetus. Om Hercules är starkare än Spinelli. Om TJ är slugare än Pumba. Om Timon springer snabbare än Tarzan. Wow, kolla in! Och så vill jag se om Jane är vackrare än Ariel. Om Sebastian simmar bättre än Pippi. Det vill du inte veta. Om Aladdin kan flyga högre än Baloo. Tänka sig. Du väljer vem som ska utmanas i din Disney-duell. Disney Channel. Bättre än bingo i badbrallor. En hemlig födelsedagsfest planeras för en liten figur med gula skor, röda shorts, vita handskar och stora öron. Ja, men avslöja inget. För då blir det ingen överraskning. Kom på Megamaraton överraskningsfest den 18 november här på Disney Channel.